Hej allihopa! Hej. Hej! Gud vad härligt att se så många! Jag satt och tänkte på under presentationen här, Pia, när hon presenterade Lyckas med förändringstrappan. Tänkte det på den förändringsresan som jag ska berätta om här. Att, har vi gått alla de här trappstegen? Ja, vi får väl se. Apropå digitalisering, och det är liksom det som är ett av huvudämnena här, så slog det mig att i tisdags så var jag på Volvo Group Telematics Leadership Summit, och då hade vi en gästpresentatör. Det handlade just om digitalisering och göra oss medvetna i nuet, och att vi är just i den här digitaliserade eran, att vi är uppkopplade 24/7. Och han visade några bilder som jag gärna vill dela med mig av. Man fick liksom lite medvetande. Den första bilden är ju den här. Och då sa han, vad tänker du på när du ser den här bilden? Och jag tänkte det första, men gud vad tråkigt. Så här ser det ut. Överallt på spårvagnen, var vi än är. Skolgårdar, på raster. Och sen visade han den här. Ja, när våra föräldrar var unga så såg det ut så här. Och även när vi fick gratistidningarna kom till Göteborg, Metro, då satt vi så här också. Och det intressanta här är ju då att av den tid vi lägger ner i våra mobiler, plattor, datorer, 80%, sa han, socialiserar vi, interagerar med andra, sociala medier, chattar. Och det fick mig att vara... kanske blir lite mer positiv. För det är ju ändå på ett annat sätt vi gör detta. Även om jag fortfarande föredrar att det kan vara en liten blandning med att face to face och göra det här. Så var det ändå lite tankesätt. Jo, och sen var det en annan sak som jag tyckte var rätt roligt. Jag menar, fortfarande så har jag det här känslan att jag kopplar upp mig på internet. Och jag tror att många av oss har varit med hela den resan. Och då fick vi lyssna på ljudet när du kopplar upp dig. Kommer ni ihåg det? Modemet. Och det var rätt häftigt. Det är pinsamt att säga här nu. Men det var rätt häftigt att få lyssna på det här ljudet. Att man satt tålamodigt och vänta och vänta. Och där! Nu är jag uppkopplad. Det finns ju inte idag. Eller mer eller mindre så har vi gått ifrån det. Idag är vi ju ständigt uppkopplade. Våra barn ser ju inte det här längre. Det är ju deras normala tillstånd. De ser ju inte att det är något som ska kopplas upp. De finns ju där hela tiden i världen. Som sagt, som Bea presenterade, jag heter Dora Palmaj. Jobbar på Volvo Group Connected Solutions. Ja, vi förkortar här som vi alltid gör. På de stora, eller de flesta bolagen har vi sina förkortningar. VGCS. Jag är ansvarig och chef över Project Management Office. Och även ansvarar för den här agila förändringsresan som jag är här och berättar min personliga resa med mina medarbetare. Och hur långt vi har kommit. Och ledarskapet integreras givetvis. Jag skulle börja med att Volvo Group Connected Solutions, vi är en del av Volvo-gruppen AB Volvo. Vi är inte VCC. Volvo Car Corporation. Vi är en egen enhet inom Volvo-gruppen. Och vi jobbar med konnektivitet, just detta med digitalisering. Och vad är digitalisering och vad är uppkoppling? Uppkoppling av tjänster är det vi utvecklar och levererar och ansvarar för. Uppkopplade fordon, brukar jag också säga. Telematiktjänster är också något som jag brukar uttrycka. Och vi levererar till våra produktbolag inom Volvo-gruppen. Och det är då bland annat Volvo lastvagnar. Och det finns en hel del brands då inom lastvagnssegmentet som Renault Trucks, Volvo North America Trucks, Mack Trucks etc. Sen har vi ju Volvo Construction Equipment, de gula maskinerna, anläggningsmaskinerna. Och vi har Volvo bussar. Och vi har Penta, Volvo båtmotorer. Idag har vi över 700 000 uppkopplade fordon och maskiner. Det är vad vi menar med assets här.
Och det kommer ju bara en rasande fart öka på de närmaste åren. Och nu måste vi vara beredda med hur vi ska ta hand om all den här information. För det är det vi jobbar med på VGCS. Det här är ju några ord som vi förknippar med konnektivitet och det vi jobbar med. Och att samla in data, det gör vi absolut. Men det är ju inget nytt under solen. Det är ju många företag som har gjort det i många år och vi också. Men att ta hand om den här mängd data, det är en utmaning. Men den absolut största utmaningen det är ju hur nyttjar vi all den här informationen, all den här data på ett smart sätt. Genom AI, genom machine learning, genom advanced analytics etc. Det är ju det som jag tror företagen kommer överleva med, hur man hanterar och nyttjar det här på bästa sätt. Ett exempel på lite mer krispigt som var exakt det, telematiktjänst uppkopplande fordon. Vad är det vi gör? Och då är det ett exempel här med vår tjänsteportfölj för Volvo Trucks. Och då brukar vi dela upp det i alla fall, de två stora grupperna är productivity och uptime. Och inom productivity så är det just detta med hur ska vi nyttja datan på bästa sätt. Och det kan man göra med att få ut x antal olika typer av rapporter för våra åkerier, speditörer. Till exempel under Fuel and Environment så har vi till exempel bränsleoptimeringsrapport. Och det är av olika aspekter. Man kan ta fram det ur ekonomisk aspekt och ett miljö. Positioning och driver time så ser vi var befinner sig alla lastbilarna. För en lastbil idag det är ju en bruksbil, en distribution. De här lastbilarna får ju aldrig stå still. De ska ju ut och leverera varor till affärer, till sjukhus etc. Så då ser man ju var befinner sig lastbilen. Vem kör? Hur kör du? Det är jätteviktigt att få ut de egenskaperna eller informationen. Uptime, och det som säger vehicle monitoring and breakdown support. Som sagt, det får inte vara några oplanerade stopp. Så den informationen, hur slitage, allt som man får ut i vagnen handlar ju om att du ska kunna planera när du ska åka till verkstaden med lastbilen, med fordonet. Och skulle det nu mot förmodan vara ett oplanerat stopp, då har vi möjlighet att ladda ner om det nu är mjukvarufel eller något annat vi kan lösa det på. Eller lösa det på det sättet så kan vi ladda ner mjukvaran over there. En liten kort intro vad vi gör. Och nu tänkte jag gå in på den förändringsresa vi gör. Så vi har kallat den för en agil förändringsresa. Vad är exakt det vi gör? Jo, vad vi har gjort är faktiskt att vi har tagit nästa steg i vårt befintliga arbetssätt. Och det är den agila utvecklingen vi pratar om. Och vi har valt en framework. Det finns rätt många frameworks inom agila. Och vi har valt det som heter Safe Scaled Agile Framework. Och varför gör vi det här? Ja, om vi tittar tillbaka när vår organisation bildades. I sig inget nytt under solen av de här sakerna när jag läser där. Det tror jag nog alla företag kontinuerligt jobbar med att förbättra och förstärka. Men vår organisation bildades 2011. Och vi har ju verkligen haft växtverk sedan dess. Då var vi 70 personer på ett ungefär. 2017 var vi 700. Och inte bara med att vi har vuxit. Vi har även gått över till något som heter produktorienterat arbetssätt. Och då har vi team. Vi har utvecklingsteam som inte är med i en del av projektet. Utan de är fristående och de ska vara självgående. Och när jag började på VGCS 2013 så var vi runt 10 team. Och ett team, det är utvecklare och testare. Och det brukar vara ungefär mellan 8-10 personer. Ungefär, det brukar vara lite olika. Men då har vi ungefär 10 team. Och idag är vi över 30 team. Så det ställer en hel del krav. Och det handlar ju mycket om att fortsätta och förbättra leveransprecisionen. Prata med varandra. Samarbeta är ett av verkligen keywords. Transparent och kommunikation. Det är inte helt lätt när organisationen växer som ni gör i den snabba takten. Prioritera är en annan sak. Vi ska fortfarande leverera och vi säger ja till allt. Vi måste bara börja och veta vad, när gör vi vad. Så prioritera är väldigt viktigt. Så hur började hela den här resan? Ja, vi märkte då att vi mer eller mindre
kom in i en slags maintenance mode. Vi jobbar inte kontinuerligt med förbättringar. Alla gör de avseenden med leveransprecision, stärka kvaliteten som man egentligen alltid ska jobba med samarbete och prata med varandra och transparens. Så att det första vi gjorde var att vi måste se över, för att vi hör ju att våra medarbetare inte är riktigt nöjda. Så vi tittade på vad är det som faktiskt fungerar och vilka områden har vi då förbättringspotential. Jag tog in 2 agila coacher och det var just för att vi redan då visste att vi jobbade redan när vi pratade om att vi hade de här teamen. Så jobbade teamen agilt och det pratade vi då Scrum, Kanban och olika sätt hur man, om man jobbar iterativt, som snabba loopar, kontinuerlig utveckling och kontinuerlig deploy eller leverans. Så jag ville bara ta hjälp av de agila coacherna att förstå den här frameworken. Men det var inte sagt, för mig är en framework en verktygslåda som du kan plocka ifrån. Jag tror inte på att du tar en framework och bara implementerar hela den som den är i en organisation. Och vad vi gjorde tillsammans var att vi genomförde ett assessment, alltså tog tempen. Och då hade vi precis valt en framework, SAFe. Och jag tyckte också då att innan vi väl fortsätter den här resan så måste vi förstå den här frameworken. Och utbildning, vi måste vara, nu har inte alla gått utbildningen, men vi har under resans gång här lärt oss en hel del av de delarna vi har plockat från den här frameworken. Men vi behöver vara ett stort gäng, för det är ju, vi är ju flera stycken som leder ett förändringsarbete. Och då behöver vi i alla fall veta vad som ingår i den här verktygslådan. Så utfallet. Vi sa att runt 60% i de här olika områdena. Continuous development, building quality, the definition of done när man jobbar med utveckling. När ska vi verkligen vara klara? Vilka steg är det? Standardized work, det är liksom visioner du har, mål. Det var vi inte så här superbra på och hade. Vision management. Vi hade några områden som vi tog fram och genomförde det här assessment. Och så såg vi då att även om vi sett oss på 60%, att det är målet, så var vi rätt långt ifrån. Jag tror vi intervjuade 40 personer och de flesta var från de olika teamen, om inte alla. Och det var 19 team som vi gick igenom. Så jag kände ändå att vi fick en rätt ett utfall för att liksom veta att så här tycker och tänker och agerar vi just nu. För att få en liksom nutidsbild. Så hur var då startskottet när vi väl hade bestämt oss att nu är det, känner vi oss mogna att vi behöver ta nästa steg, gå vidare. Nu jobbar vi på teamnivå, då har vi våra team. Och nästa steg i den här same frameworken, eller safe framework, är att jobba i programinkrement. Ett programinkrement är att man talar om att nu är det 10 veckor som vi alla ska planera tillsammans. Vi träffas alla tillsammans, planerar och så jobbar vi de här 10 veckorna ihop. Och sen så är det ytterligare med ett nytt programinkrement. Och helst så ska man ju träffas face to face, så var det. Och vi planerade och gjorde det här begränsat, för vi är över 300 idag inom utvecklingsavdelningen. Så vi gjorde det här begränsat, men fick igenom att vi kör igång och gör ett test. Så den 20 september var det en 2 dagars planering. Då 120 medarbetare, vi har 2 utvecklingssajter här i Göteborg. Vi sitter där i Lindholm Science Park och så har vi Bangalore, Indien. Och jag fick igenom att alla teamen, det var väl ungefär 12 team vi pratade om som sitter i Bangalore. Det var svårt att få igenom att alla de kunde resa, men jag fick ändå igenom att 2-3 stycken per team från varje team fick resa. Så det var över 30 personer som kom hit. Och så finns det något som är inom programinkrement som pratar om agila tåg. Och målet egentligen, som jag kommer ihåg, är att tågen får inte vara mer än 125 medarbetare.
Och vi var ju då 120, men vi kände att vi börjar där. Vi är inte riktigt så mogna med det här sättet, men vi börjar. Så det var ju helt fantastiskt. Det jag tänker på hela den här resan nu när jag har fått möjlighet att reflektera och få igenom den här jättestora apparaten, det är ju nätverkande. Att man informerar om vad man gör. Tålamod är ju verkligen en av de viktigaste delarna i en sån här förändringsresa. Och vara övertygad, är det här rätt? Man går och funderar varenda dag, är det här rätt sätt? Men du måste vara övertygad, nu gör vi så här. Om inte det här funkar, nu testar vi det här. Om inte det går, då ändrar vi. Och repetera, repetera. Så det här känner jag att det här var mantrat. Så här såg det ut. Det var fantastiskt häftigt. Det var mycket jobb att förbereda inför de här två dagarna. Det här är lite life, lite bilder hur det faktiskt såg ut. Övre bilden så är det, vi har hängt upp en jättestor karta kan man säga som vi bygger vidare på. Då är det, det heter programbord. Och där har alla team ska sätta upp. Man bryter ju ner kraven och man kommer till en nivå då som man ska börja och planera. Och då är man på feature-nivå. Och ett av de stora utmaningarna är att vi har beroende mellan teamen. Och beroendena är de som man lägger upp. Det kommer en annan bild där som ni kommer se lite tydligare. Och det var rätt häftigt att se allihopa. Jag menar, vi är ju på två sajter. Ja, vi får fler sajter, men två utvecklingssajter där de flesta av medarbetarna är. Och träffas allihopa och känna att vi är fokus, vi planerar. Det var riktigt, riktigt häftigt att se. Det var en stor milestone. Varje team, de här två dagars planeringarna går ju ut på att det är teamen, det är fokus på teamen. Så det är breakout sessions, team breakout sessions, större delen av dagarna. Så teamen, vad de gör, de får ju en backlog med en önskelista. Eller egentligen en lista som de här sakerna ska vi göra. Men sen är det de som bestämmer. De tittar igenom den här listan. Vi har prioriterat listan. De tittar igenom och så har de egna boards där de bryter ner. Under de här 10 veckorna så har vi då något som heter sprintar. Iterationer som är på 2 veckor. Och det har alla teamen har samma takt. Så det ska mappa. Så vad de gör det är ju att de bryter ner det och planerar för de olika sprintarna. Och för jag ju kryddar ännu mer så hade vi ju en tävling då, vem som har den fräckaste utklädningsklädseln. Här har vi en backlog satt i luften. För att man skulle kunna titta på och se helheten och också veta vad man ska plocka. Här ser vi nästan klar programbord. Så dag ett avslutas alltid med att man teamen själva går upp och presenterar inför varandra en draftplan. Så när dag ett är slut så sätter sig alla stakeholders och tittar igenom. Är vi överens om det här eller behöver vi justera någonting? Dag 2 börjar med att man informerar teamen. Är det någon förändring som har skett? Ja eller nej? Om inte, ja, men då fortsätter man att jobba vidare och bryta ner planen och gör den klar. Är det en justering, då jobbar man med det. Och man nu avslutar även dag 2 fast med en final plan. Och då går alla team upp och berättar att så här ser min plan ut. Och absolut det sista man gör är att alla som har varit med på den här PI-planningen ska rösta. Och man röstar om att man tror, och man tror på att den här planen kommer hålla de här 10 veckorna. Och det är mellan 1 och 5. För att godkänna planen så ska majoriteten har röstat 3 eller högre. Nu ser vi faktiskt en kille som har röstat 2. Men när det här går PIA 1 så vet jag att det var 2 som röstade på 2. Och då får de svara på varför de röstar på 2 om de vill. Men det var fantastiskt att se att de flesta, det blev en 3 och 4. Så det är 2 fokuserade dagar när vi möts. Och verkligen, ja, det kändes verkligen i rummen att vi är ett, vi planerar tillsammans. Och till det här så är det otroligt mycket jobb. Både psykologiskt och fysiskt hur man ska jobba med att säkra lokal.
Vi måste även utbilda alla. Även om man har gått en safe-utbildning så är ju inte det så mycket att hänga i granen, om jag ska vara riktigt ärlig. Utan det handlar ju om hur och vad ska vi göra under de här 2 dagarna. Så det behöver vi alltid börja med. Och vi hade en pre-session, och det har vi varje gång en pre-session. För det är alltid någon ny som kommer till. Eller någonting man har glömt. Eller någonting vi behöver förändra. För det är det hela handlar om, att bara förbättra. Så det ska passa oss, våran organisation. Logistik, inte minst, under de här 2 dagarna. Och även de kollegorna som kommer hit. Och roller. Det är en framework, det är lite nya roller. Frågan är, behöver vi de rollerna? Ja, några roller har vi testat. Och testar fortfarande. Så var är vi någonstans idag? Vi har kommit så långt att vi är i slutet av 3:e inkrementet. Men det som händer efter varje gång vi har gått igenom ett inkrement och under tiden går igenom, så är det ju förändringar. Det sker förändringar. Det sker nya förslag, kommer från vårt management team. Något annat som vi ser inte fungerar. Och det är det man måste våga. Man måste våga testa sina idéer, och man måste vara inse att det är förändringar, små och som stora förändringar som händer i den här hela den här jättestora resan vi gör. Så en väldigt stor del var ju här när vi fick med oss från vår management team att nej, nu får ni göra detta remote. På ett sätt så kände vi att ja, det var ett steg tillbaka, för även den här digitaliserade världen som vi har äntrat, så kände vi att det är just det här som är en av de bottlenecks som vi ser, att vi behöver ju träffas och vi behöver prata, och det är de här få gångerna man verkligen gör något intensivt tillsammans. Men vi fick också utöka, så vi samtidigt så tror ju hela organisationen på att det här är rätt väg. Så vi har ju mer eller mindre utökat och vi har blivit flera team. Så nu när vi startade programinkrement 3 så var vi 250 personer. 4 agila team, för vi blev så många, så vi delar upp det. Med målet att minska eller inte ha några, försöka att, ja, minska så mycket som möjligt beroende mellan tågen. Vi har ju beroende mellan team, och då blir det också att det blir beroende mellan tåg, och det är en stor utmaning, och det är ett av målen att få bort det. Men eller remote, så blev det ju då att då satt ju våra indiska kollegor kvar i Bangalore och vi var i Göteborg, och då var det verkligen en utmaning med logistik och ha bra verktyg. Och nu ser det ut som att herregud, stackarna. Ja, men det finns tyvärr inte så mycket videokonferensrum. För alla team behöver ha, eller inte alla, men många team har ju då beroende mellan sig. Och då behöver man ju ha tillgång till att vara uppkopplad mellan varandra och kunna ha en handskakning för att kunna genomföra eller sätta en plan. Man ser väldigt fokuserad ut där. Men en liten reflektion under den här resan och just vad som hände när vi kändes lite att det blev ett steg tillbaka, fast ändå inte det var en förändring att vi var tvungna att köra det remote. Och det var just det, en utmaning, hitta bra verktyg, och det jobbar vi fortfarande med. Logistiken återigen. Vi behövde då flertalet lokaler och bra lokaler på båda ställena, båda sajterna. Återigen, jag menar, det kommer till fler medarbetare och det kommer till nya. Utbilda de här dagarna, hur de går till och vem som ska göra vad och vad man har för ansvar under de här dagarna. Roller igen. När vi blev 4 tåg så är det ju någon som ska ansvara för de här tågen. Och dokumentation, hur dokumenterar vi allt det här? Funkar de verktygen vi har idag? Det är ju de frågorna vi alltid ställer oss och försöker att förbättra i de verktygen vi har. Vi har idag Confluence som vi dokumenterar alltid, och vi har Jira-board för att hålla koll på vad vi gör när. Ett litet axplock, bara se alla teamen, för det är fantastiskt att ha fått igenom. 250 personer är otroligt, otroligt mycket. Sådana utmaningar och lessons learned, såklart. Business as usual. Ja, det är ju inte så att vi bara kan stoppa allting och bara koncentrera oss på och fokusera på den här förändringen, utan vi ska fortfarande leverera. Våra kunder förväntar sig att vi håller tidsramen, att vi gör det vi ska. Och det är alltid en otroligt stor utmaning. Remote var ju en förändring. Och det är det man får försöka vänja sig vid, att utmaningar dyker alltid upp under resan.
så du emot, och det är något som vi behöver förbättra. Sen så jobbar vi väldigt vi jobbar ihop med lastvagnar, Volvo lastvagnars produktutveckling, och de har också börjat med sin agila resa. Och där behöver vi synka oss, så där blir det ytterligare en resa och titta igenom hur vi jobbar än bättre ihop i våra förändringsresor. Och sen inte minst, ni vet ju, så fort det är en förändring, vare sig den är liten eller stor för dig, så skapar det oro. Man frågasätter, man undrar, man kanske vill gå tillbaka igen. Men det var bättre förr. Ja, men vad var förr då? Ja, nej. Så det är ju alltid att lyssna in och ta med sig och stanna upp när människor behöver prata om de är oroliga. Och man kanske inte tror på er än. Lessons learned är ju alltid det här, tydliggör vem som gör vad, rollbeskrivning. Och det är så himla enkelt, 2017, att man vet det här. Men det är inte så enkelt. När man väl kör så sitter man där, men herregud, vad var det du gjorde? Ja, har du mandat att göra detta? Så det är ju absolut en av de viktiga delarna att ha med sig det. Problem synliggörs. Vi visste, eller de flesta problemen visste vi om, eller problem och problem. Men när du gör en förändring så kommer allt upp på ytan. Du kan inte blunda för något. Så då handlar det mer om att prioritera. Vad brinner det mest? Vilka problem behöver vi ta hand om just nu? Och vad kan vänta? Och repetera. Varför gör vi det här? Det är bara repetera. Tro på det vi gör. Och våga testa. Och det är det jag tycker vi har lyckats med. Så är det just att plocka från den här frameworken. Nu gör vi detta. Nu testar vi det. Nej, det funkar inte. Eller så får vi anpassa. Så som ledarskapsperspektiv så känner jag just det här att tid att lyssna på medarbetarna, det är ju jätteviktigt. Och tro på dig själv. Nu är inte jag ensam och genomför den här förändringsresan. Vi är väldigt många passionerade och fantastiska medarbetare. Men det är just detta att tro på det vi gör. Och sist men inte minst, detta är egentligen Scrum Values som jag fick i handen för 3 år sedan. Och det är nu när man gör själva förändringsresan som man plockar upp och tittar på. Men just de här orden, eller de här 5 områdena, är vad vi jobbar med och vad jag känner att det är ledarskapet. Det är så fokus, det är att vara här och nu. Fokusera på det som vi har sagt vi ska genomföra. Öppenhet, det är transparens. Var öppen med det du gör och våga blotta dig också när du säger att nej, men det här kanske inte riktigt tror på. Hur går vi igenom det här? Om det är någonting som du själv inte känner dig riktigt redo med. Var öppen med det. Respekt. Ja, det är inte så mycket ord om egentligen. Det är respekt för alla medarbetare och lyssna in. Och mod. För det är mod det vi behöver allihopa. Och våga genomföra. Och stå för det vi säger. Det krävs mod många gånger när man blir ifrågasatt. För det blir man. En förändringsresa överhuvudtaget. Hur stor och hur liten en förändring är. Och lova. Commitment. Lova. Genomför det du har lovat. Det var det jag hade tänkt att säga med hela den här resan. Stort tack!